Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till del 44 i min Spoil Let's Play. Och jag tänkte så här, nu när man har tagit över ett helt imperium. Oj shit, vad mycket samtal jag fick nu. Visst lite populär i galaxen tror jag. Nej men i alla fall, jag tänkte att jag kunde göra lite uppdrag. För det vet jag att många av er är sugna på. Om jag låter lite sjuk så är det för att jag är lite sjuk. Se, här var den som ville ha. Ja, ah, de var typ attackerade, okej. Okay. Då är nog bäst jag hjälper dem lite, först. Okej, okay, nu ska vi se. Här var det massa gula pluttar som jag borde förstöra. Använda protonmissil. Låter som det bästa. Var är de? Jaha, det är alltid så här när jag kommer till en planet som är under deras hack. De förstörs av sig själva. De har hur mycket tid på sig att vinna hela tiden innan jag kommer. Och sen när jag väl kommer och vinner de en gång liksom. Så det känns ju väldigt dumt. Okej, okay, ska vi åka först till de här som vill snacka lite med oss då. Okej, okay. Som ett sätt att garantera vår framtida säkerhet ska du nu betala oss 550 000. Nej, jag har inte ens det. Och ni vill fortfarande, okej. Okay. Nu är de typ ännu argare på mig. Men de kanske har något uppdrag åtminstone. Jag kan fråga dem här. Ska vi köpa lite kryddor med? Nej, det var ganska dyrt. Vad är det? Sköld. Skydda ditt skepp från skada under en kort tidsperiod. Det ska nog inte ha just nu. Uppdrag. Jag längtar efter att ha solvinden. Nya uppgifter tyder på att en stjärnfarande civilisation kan vara baserad i stjärnsystemet Holodul. Vill du hjälpa oss att undersöka saken? Jag godtar förslaget och jag skiter i resten och har att säga. Så vi får vidare. Då ska vi se. Ja, ursäkta. Var någonstans skulle jag åka nu då? Var det den här eller? Nu har jag ingen aning. Ja, det måste vara den, för det är den typ den enda jag har. Infiltrera forskningsanläggningar på planeten Grange. Fast vänta nu lite. Är inte den som jag redan... Det är nog den... Ja, det är nog den jag redan har godtagit liksom. Den som jag dog på direkt. Jag ska nog inte åka till den just nu. För jag failade på den så hårt sist. Okej, okay, vi frågar de här om de har någonting. Ja. Hälsningar. Stora rådet har intresserat sig för möjligheten att ni hjälper oss. Jo, det kan jag göra. Skapa, skanna livsformerna. Stänga roliga uppdrag. Typ Galactic Adventures. Om de inte är slut nu för att jag har gjort så många. Oj, nu ser jag att min lilla frapsikon där uppe syns, men det kanske inte syns i inspelningen, jag vet inte. Skitsamma. Vad är det här nere nu då? Vad då? Så ja. Scanner. Den ligger här. Så himla harklig i halsen. Hur många ska scanna då? Det står ju inte ens. Alla. Okej. Okay. Nu är bara åka runt och... Ja. Där var han. Där var en till. Där var en till. Någon mer? De här små gräsväxterna. Och där är lite djur. Djur! Skanna er. Var någon mer eller? Den där. Se var du håller det hus någonstans då. Här nere. Okej. Okay. Okej. Okay. Det var väl alla då. Nu ska jag bara återvända till... Bajsora. Vem döper sin planet till Bajora egentligen? Nej, inte så konstigt kanske, men enligt mig så låter det ganska konstigt, men vet inte. De här kanske inte tycker det. Okej. Okay. Du belönas med lovordscertifikatet av tredje klassen. Vad innebär det? Det innebär att jag inte får någonting. Dina skanningar har visat sig vara väldigt användbara för stora rådet vid fördelningen av tillgängliga resurser. Vi märker att Portabella har hittats på den här världen. Vi har otillräckliga kunskaper om objektet
Och vi hoppas att du kan återvända till Venoir och hämta en mängd puttabella åt oss. Visst! Okej, okay, då fixar jag det med. Konstigt att jag inte fick något betalt för det senaste jag gjorde. Man måste ju ha båda två för att det ska funka. Vet. Det är okej okay för mig. Det är okej okay för mig. Puttabella. Är det ett växtätare eller... Är det en djurätare? det är en... What? Är det en växt? Ja, ah, det är ett träd. Ta träden. Var det bara en sån jag skulle ta med? Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Då ska vi se. Nu borde jag ändå få en belöning tycker jag. En liten belöning på typ några tusen lappar i alla fall. Ta nu emot dessa 120 000. Det var inte dåligt, må jag säga. Har någon mer uppdrag? Det finns ingen uppdrag. Okej, okay. Det gör ingenting. Det gör ingenting. Jag kan göra något annat åt det istället. De här vill de ha mycket pengar för. Så de kan det vara. Okej. Okay. Ska vi kolla om de... Om de lila kanske har något uppdrag åt mig. Det har varit väldigt trevligt. Trevligt. Okej. Uppdrag. Okej. Okej. Ja, visst. Jag fixar det. Ah, vänta nu. Nu tror jag att jag tackar nej, tror jag. Eller vad gjorde jag? Jag tror jag nyss tackade nej till uppdraget. Oj, det var inte så bra. Okej, det skulle jag nog inte ha gjort. Jag kan se om de här har något annat uppdrag då. Uppdrag. Åh, nu sa han någonting om äventyr, så det är... Reseplaneten, Arthurus. Ja, strålar ner det. Det betyder att det är ett galaktiskt äventyr. Yay! Hitbart. Det låter väldigt bra. Där borta. Arthurus 2. Stjärnan heter Arthurus och planeten heter... Nej, men du måste skämta med mig. Nej, åh, det kan jag inte. Hur kan mitt egna uppdrag komma två gånger? Jag fattar inte det. Eller typ tre gånger eller vad det var. Okej. Men jag får ju en belöning för det så jag måste... Nej, vet ni vad? Jag orkar inte ens göra. Även om jag får pengar för det så orkar jag inte göra den igen. Så den ska vi radera. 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 Så. Då ska vi se. Då åker vi och frågar dem här om de har något uppdrag. Ni måste ändå ha något uppdrag åt mig. Ja. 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 Hälsningar. Jag längtar efter att ha solvinden, ja, kan man verkligen säga. Är du den hjälten? Det är spekensvärna. Det ska jag göra. Nu tror jag att det är någonting med äventyr här, det borde då. Ja, det är det. För det är en flagga där. Bup, bup, bup. Ett galaktiskt äventyr. Hoppas det inte är samma igen, för då blir jag väldigt... Ja, men skämtar du med mig eller? Hur kan mina äventyr bli två gånger, båda två? Jag vill inte göra mina äventyr. Det är samma äventyr hela tiden. Kan det vara så dumt att det är slut på äventyr i spelet? I så fall blir jag riktigt ledsen. Nu frågar vi de här. Ni måste ha något äventyr. Okej. Okay. Okej. Okay. Scanna livsformer. Det verkar vara slut på vanliga äventyr tydligen. Wonder why. Jag har gjort så många galaktiska äventyr så det är slut på dem. Här är lite grejer man kan hämta också. Det låter ju bra. Kan det vara så att jag måste resa längre in i galaxen för att kunna hitta lite äventyr kanske? Det kan vara så att det är så. Vet man vad jag ska göra? Jag ska ge mig ut på
Rymdäventyr. Nej, men jag ska faktiskt försöka ta mig lite längre in i glasen och kolla hur det ser ut i de kretsarna, om ni fattar vad jag menar. Vänta, nu gjorde jag inte uppdraget, nu bara snackade jag så att jag inte insåg vad jag gjorde. Vad var det jag fick nu? Statyn över de tre cricketspelarna. Vem hittar på namnen till de här grejerna? Okej. Se vad det står här då. Det var bara en massa växter, det blir enkelt. Scanna. Där, det var en. Och där, det var två. Och vad är tredje? Där är tre. Fick jag inte den där? Så, perfekt. Nu ska jag bara åka tillbaks. Sen ska jag nog se om jag kan köpa lite bättre typ drifter och sånt där som gör så att jag kan åka lite längre. För jag vet att för att komma längre ut i galaxen så måste man ha lite så här mer installära drifter och lite maskhårsnycklar och sånt där. Men jag har inte köpt det hittills. Hopp. Det legendariska, tack för ett väl utfört arbete. Vi har identifierat ett högre medvetande. Vad är nästa punkt på dagordningen? Vi alla heldigt rör. Nu vill han att jag ska hämta en av dem där. Varför kunde du inte bara hämta en sån där när medan jag var där? Så onödigt. Skitsamma. Jag gör som du säger. I will do what you tell you. So long you tell me to do it, I will do what you tell you. What I tell you. Vilken var det jag skulle hämta? Häxkaka var det. Där. Upp. Då återvänder vi till galaxhemmet. Eller hemgalaxen eller vad det heter. Måste göra lite ljudeffekter när jag åker in och rymden här. Du måste ha varit en mycket avancerad mystiker i tidigare liv. Ta emot 80 000, tack så mycket. Det var några värda stålar kan jag säga. Den kan jag sälja, jag ska se om det är någon som säljer eller vill ha mer för den. Det kan ju skilja lite på priserna mellan olika personer så att säga. Så vi kan ju kolla här vad de här bjuder för den. Det var samma. Nej, vi säljer den. Vi säljer den. Maskhårsnyckeln kostar 1 500 000. Gud, det är ganska mycket. Jag kanske klarar min färd utan maskhårsnyckel. Om jag har tur. Okej. Ska vi åka? Ska vi kanske samla upp lite kryddor? För det är ett bra sätt att få pengar på. Så jag tror att jag gör det. Jag samlar lite kryddor. Där hade vi 5 kryddor. Där borta borde vi ha 5 kryddor kanske. Om de inte har färre eller fler. Ja, där har de 5 kryddor. Kanske har 5 kryddor här borta kanske. 40 kryddor! Shit! Det var inte dåligt. Och dit bort tänker jag inte åka. Oj, shit, vad är det nu? De ska bara be om pengar, ja. Ni kan skita på er. Och nu är de under attack, men jag ska inte hjälpa dem. För de klarar sig själva. Det har vi märkt. Hoppas de inte blir arga på mig bara för att jag inte hjälper dem. Det har varit synd. Har jag varit på den här planeten? Ja, alltså. Nej, det hade jag inte. Okej. Hemvärlden har de alltid lite kryddor. Men det verkar alltid gå så trögt på hemvärlden. 2 stycken kryddor. Hur i hela friden kunde den andra få 40 och min hemvärld bara 2? Det kan man undra. Som Staffan sa när hans jätter drack upp glöggen. Ja. en dubbelstjärna. Det var ju väldigt fin. Se hur mycket ni har. 5 utav 5. Tack så mycket. Ni har varit duktiga. Ni har varit snabbare än hemvärlden. Tack så mycket. Är det någon jag missat nu?
tror inte det, va? Det har jag säkert, bara jag har inte tänkt på det. Eller märkt det, snarare. Den här, va? Ja, den är inte den här. Nej, men nu har jag väldigt mycket kryddor i alla fall. Så nu borde jag kunna sälja det till någon. De orange vill ha kryddor, va? Röda kryddor har jag för mig. Om jag inte minns fel. Nej, det vill de nog inte. Det vill de inte. För de har redan massa krydda. Men det var någon som skrev i kommentaren på min förra video, eller vad det var förra video, att om jag köpte typ massa kryddor från ett imperium och sen sålde det till ett annat om jag köpte kryddor från ett imperium, så säljer mycket ut av den kryddan, och sen att jag säljer det till ett annat imperium som liksom betalar mer för den kryddan, då får jag väldigt mycket pengar för den kryddan liksom. Så jag ska se om jag inte kan kolla om det är någon som liksom ger mer för den röda kryddan än vad jag tar liksom, eller ger. 4499. Hur mycket var det de tog nu igen? Jag har glömt bort det, varför det? Okej. De hade ju lite bättre, men är det inte någon som typ ger typ 14 000 eller någonting? Det måste finnas någon som gör det. Det är bara att leta vidare. Det är bara att leta vidare. 3 000, nej, inte bra enough. Men ni tar ganska mycket för den, så den kan vi sälja. Eller ger. Jag blandar alltid ihop de två orden. Shame on you. Shame on you. Min stol höll på att glida över arslet ur mig. Okej. Okay. Nej. Jag hatar när sånt där händer. Så. Se hur mycket ni vi tar då. Ja, men ni kan ta den där. För den blir ändå inte att ha. Gyllene känsla. Den vet jag inte vad den gör. Och det skiter jag i. Ni måste ju typ ge ganska mycket för den då. Ska se här. Nej. Är det ingen som ger mer än 4000 för en kvidda liksom? Och det finns folk som ger skitmycket för en annan krydda. Borde man finnas någon som ger skitmycket för en rödkrydda? Här då. Här då. Nej. Någon måste det finnas. Vi chansar på här borta. Vänta, vilken färg var de? De var blåa där. Och de är gula. Så vi vet att blåa inte ger så jättemycket för. Nej, det var också bara 3000. Finns det ingen som jag kan tjäna riktigt mycket pengar på? Här. Nej. Finns det ingen som vill betala lite pengar för kryddan? Va? Det blir riktigt förbenad på mig. Här då. Här! Titta här! Titta här! Nu måste jag komma ihåg vilken värld det här är. Ska jag komma tillbaka och bara sälja skiten här. Okej, Meka. Det får jag inte glömma nu. Meka. Och vilken värld det var som sålde skitmycket kryddor. Det var ni här borta, om jag inte minns fel. Här va? Ja. Precis. Då köper vi det. Och sen åker vi till Meka. Meka. Var det någon här med som sålde, eller som typ, som säljer sina kryddor för ganska mycket med, eller typ hade mycket? Nej, skit i det. Och nu håller jag på att dö här med. Det här går bra som ni ser. Ser tiden mycket med. Får avsluta för det här. Men i alla fall. Det här kommer bli ett riktigt stor köp, jag lovar. Eller stor sälj, förlåt. Okej. Titta här. Titta!
Lyckobonus! Du har gjort affärer för 4 miljoner sparbacks! Yay! Gött! Nu kan jag köpa maskhålsnyckel. Vet ni vad det innebär? Vet du vad det innebär? Att jag till exempel kan åka från den här... Oj. Snälla. Jag till exempel kan åka från den här punkten här. Eller typ den här punkten här. Till typ hit bort. Eller hit bort. Eller dit. På typ 5 sekunder. Så det är jäkligt skitgött. Kan jag lova er. Åh, vad glad jag blir nu. Och ni hade ännu mer åt mig där. Var det någonting? What the heck? What? Var det en arg gubbe på min, på mitt hem? Okej, det här var bara konstigt. I alla fall. Maskosny. Kostar den... Kostar den inte en 1,5 miljoner förut? Du skämtar med mig. Jag svär på att den kostade 1,5 miljoner förut. Inte 3 miljoner. Vad har vi den? Vad har vi den? Bitch. Var någonstans sålde de? Ja, i alla fall. Jag ska bara sälja mig. Eller köpa en maskhållsnyckel innan jag avslutar. Måste åka runt och leta efter någon som... Sa jag sälj nu igen? Jag ska köpa en maskhållsnyckel och de... Oj, de gav ganska mycket... Nej. Jag ska köpa en maskhållsnyckel och de ska sälja en maskhållsnyckel till mig. Och jag är ingen myra. Tack och lov. För jag är en hederlig man. Där! Vad var det jag sa? Ni trodde inte på mig, men jag sa det ändå. Ja. Okej, nu gör vi det här. Är ni med? Trimbilbil, tack. Och köp. Haha. Nu ni. Nu ska ni se, få se på grejer nästa gång. Så typ. Håll er inloggade eller någonting. Vad jag nu ska säga. Sen är där är ett maskhål. Jag ska åka i det nästa del. Så gilla videon. Och typ prenumerera om ni inte redan har gjort det. Om ni inte har typ tittat genom 44 avsnitt utan att vara prenumererade. Shame on you. Då får ni göra det nu. Så ses vi i del 45. Så hej då!